Labs informatisk velkommen. Vad har han gjort nu? Du har fotat fram telefonen och fotat den. Nej. Åh, helvete. Alexander Samras, har han ställt upp en dörr här? För att styrka sitt hemlighet. Då stämmer det. Det kanske var så att jag inte hade torkat glasögonen ordentligt. Ta ett foto. Ja, vi får, det här måste, där måste vi ifrågasätta. Ja, det här kan vi inte ha. Nej, jag vet. Det är så jävla underbart. Alltså. Ja. Jag vågar inte öppna. Låt dem vara där. Ja, men du tänker att det är någonting på andra sidan. Tänk om det här är en portal till en annan värld. Ja. Den tredimensionella världen räckte inte till för Alexander Samras. Nej. Han har redan blivit uppkopplad till femte dimensionen. Ja. Så att han... Men nu, Kenneth, har ju vi också blivit det, va? Och därför ser vi samma dörr som Alexander såg. Ja. Men ska du verkligen lämna en mat efter? Vad sa du? Ska du lämna en mat efter det? Nej, inte om jag kliver in där. Vet du aldrig om man kommer ut igen, va? Precis. Ja. Men frågan är ens om du kan kliva in. Ja, Marius. Ja? Kan du fråga mig varför Alexander Samar har så lagt dörren där? Ja. Den hemliga dörren. Kan du se den? Ja. Ja, då är du också upp, då är vi i samma dimension som Alexander. Han har ju varit i ett parallellt universum hela tiden. Du har ju alltid funnits en dörr här i så fall. I hans universum. Och nu är vi i hans universum. Ja. Jag har aldrig sett den här dörren innan. Nej, men det är för att vi har varit i, vi är inte lika bra som han, va? Så han stängs. Exakt. Smålänning. Ja. Jag tror jag vet hur man kommer in. Man måste vara extremt pissnödig och då är den här dörren öppen. Ja, för när du får den typen av pissnödig... Jukka! Ja, stopp. Ser du den där? Vänta, du måste dokumentera. Vad är det här? Ja, det finns en gammal händelse för ett tag sedan. När... Berätta. Ja. Men jag tror jag läste de här. Men vi har inte, Björke, vi måste ta tag i Milo-ärendet. Jo, men tro mig, det här är viktigt. Okej, då vill jag höra. Ja. Rör inte den. Stopp. Nej, men vi får spärra av. Vi misstänker att den här dörren leder till ett parallellt universum. Va? Typ som Narnia. Ja, värre skulle jag säga. För att mig veteligen så är det aldrig någon i serien Narnia som behöver gå och pissa, va? I alla fall inte under själva inspelningen. Men jag och Alexander Samras hade ett förhör i december. I Förrum Adam då. Och det som händer då att Alexander Samras får helt plötsligt akut nöd. Och säger att han, Björke, jag måste springa och pissa, va? Ställde han sig här? Ja, och det roliga var då att han sprang rakt ut ur förhöret. Han såg inte att jag gick efter honom. Då sprang han in här. Och så ställde han hit. Och så bara stod han här i några minuter. Han måste ha sett dörren. Ja, det är sjuka sen. Och jag stod ju utanför och väntade. Och sen stod jag så här och bara väntade. Och sen kom han ut. Då blev man lite obekväm med att jag hade stått där. Frågade honom, vad gjorde du där inne då? Han sa, nej alltså det jag skulle kolla grejer bara. Men så du skulle iväg och pissa. Då sa han, nej det skulle jag inte. Men du sa ju det. Det finns ju till och med på förinspelningen. Ja. Och sen kom vi fram till att han skulle pissa. Men så kom han in här då och så började jag hävda att, men ser du inte, Björka, det är en hemlig dörr där som leder till en toalett. Och då frågade han, menar du att det finns en hemlig dörr i förhörsrum David som leder till en toalett? Då sa han ja. Och inte fan fanns någon dörr där. Men vi har ju insett alla nu att vi alla har ju befunnit oss i den tredje dimensionen. Och nu när vi har blivit uppkopplade till den femte, då är vi i samma universum som Alexander Samras. Och då kan vi då göra klart här då att
Visst fan finns en dörr här, man. Ja. Alltså, intressant. Ja, jag och Kenneth har gått och grubblat på det här i snart ett halvår. Ja, jag förstår det. Ja. Ja, jag förstår. Så att vi får nog skicka oss själva till psyket allihopa och förlåta Alexander Samras för att det inte fanns en hemlig dörr i vårt universum då. Jag vill öppna dörren. Nej. Nej, vi har inte jag det. Vågar inte, men jag vill. Förstår ja, ni? Vi vet om du kanske aldrig kommer tillbaka. Precis. Jag vill inte öppna dörren. Men jag vill ändå... Tänk om vi öppnar dörren och så är det en toalett. Det hade varit antiklimax. Jag tror att öppnar vi där så är det... Jag vet inte. Jag blir rädd när jag är här innan jag går. Marius. Han har varit där. Vi gör så här. Om någon ska öppna dörren så får Marius göra det. Nej, men inte nu. Men... Kan inte Milo få öppna dörren istället? Ja, jag kan öppna. Vi spärrar då. Så slipper vi tänka på våra åtgärder. Ja, tills vidare stänger vi av Försrum David. Okej då. Försrum David tagit ur bruk. Vi väntar på utredning. Ja. Ja, jag ska bara kolla vem det är som skriker i de här försrummen. Ja, det här är helt otroligt. Då. Fan, det var sjukt att jag såg den dörren. Ja. Den var inte där innan när jag kollade. Nej. Ja, ska vi ta... Just det. Kenneth, ska du vara med på det här?